blir det att jag tänker göra en Ullerets-sal. Så vi sätter väl igång. Då börjar jag med att jag köpte en sån här BH. Den är typ så här helt vanlig vit. Kan vi se. Så ser den ut. Den kostar 40 kronor. Och sen så köpte jag en svart BH. Det är likadan och den kostar också 40 kronor. Och sen så köpte jag en sån här rosa BH. Som är lite mer så här fin-aktig typ. Den ser ut så här. Så här en liten diamant där. Och så är väldigt rosa. Jag älskar den här. Sen har jag liksom så här stora här. Liksom stora här. Och den kostar 79 kronor. Och sen tänkte jag, ja men varför inte köpa en till? Fast vit istället. Och då ser den ut så här. Det är liksom gulddiamant och så. Och sen har den samma här, lika stor. Och den kostar också 79 kronor. Sen så köpte jag ett linne. Som liksom ser ut vanligt så här. Ett linne. Jag behöver liksom inte visa hur det ser ut på för det är liksom vanligt. Ja. Och sen 25 kronor för det här linnet. Och sen så köpte jag ett vitt linne. Det ser ut så här. Helt vanligt vitt linne. Det kostar också 25 kronor. Och sen så köpte jag så här, ett par nattshorts. Liksom skönt att sova i typ. Och då ser de ut så här. Så, alltså de är jättestora men det fanns ingen bättre storlek. Det fanns S och det är jättestort med. Liksom det finns snören man kan knyta. Då ser det i alla fall ut så här. Sådana här blommönster. Och den kostar 60 kronor. Och sen så köpte jag så här. Alltså här är en tvål. Här är typ en sån här man kan lägga krämer i. Här är typ man kan göra. Lägga också krämer i. Och den här kostade. Den här kostar 40 kronor. Sen så köpte jag ett par byxor. Helt vanliga svarta byxor. Och ser ut så. Lite svårt att se typ. Men så här vanliga, lite sköna byxor. De är långa, så ser de ut. Och de kostar 159 kronor. Och sen så köpte jag ett par till byxor. Så ser de ut. Och de kostar 149. Och sen köpte jag strumpor. Så här helt vanliga, fast så här. Ankelstrumpor. Svarta, vita, gråa, rosa, lila. Storlek 37-39. Men den här kostar i alla fall typ 40 kronor. Och sen så köpte jag en väska. Sen till den liksom så här. Här så här är ett typ där dragkedja man kan dra. Så den är lite fakt för att vara. Ja, så. Sen för handtag. Tycker jag var väldigt fin. Ja, tre olika fack. Ett stort, ett litet och ett litet till. Sen liksom den här typ kopsen om man liksom inte vill att den ska hänga så här. Så då kan man liksom stoppa den. Här guldsocken, liksom stoppa den här i. Så att det hänger så. Och sen till den så fick man så här snöre. Så ser de ut. Och den här kostade 200 kronor. Och sen så köpte jag ett mobilskal. Det är liksom så här grisrosa typ. Jag vet inte om ni ser. Typ sten. Där typ bara. Sen när man öppnar så är den så. Sen liksom när man öppnar här så finns det en spegel. Man kan liksom kolla sig själv i. Ser ni att jag filmar min mobil? Ja men den. Och sen. Så liksom är det magnet så man bara stänger igen så. Den kostar 129. Den här. Den lampa till mitt rum. Jag kan ha. Den ser ut så här. Jag vet inte om ni ser hur den ser ut. Den här kostar. 239 kronor. Och sen så köpte jag en klocka. Och då ser den ut så här.
så helt vanlig gullig. Och så här ser den på. Så, ser den ut. Så här guldig och så. Ja, den kostar 129. Men det var det jag köpte. Och jag köpte mer, men det kommer i en annan video. Jag hoppas som sagt att ni gillar denna video. Så hörs vi. Hejdå!